Hej! Vad kul att du är intresserad av jobbet som vikarie. Just nu har vi allra störst efterfrågan i de större städerna. Men vi hjälper såklart förskolor och skolor i hela Sverige som behöver riktigt bra vikarie snabbt. Om du tycker att det låter intressant, tycker jag att du ska söka jobbet direkt på vikariedirekt.se. Lycka till!